Jajamensan, Rickard. Jag befinner mig i Vallentuna norr om Stockholm och nu är jag redo att överraska vinnare. Haka på! Hej Gabriella! Nej! Jo, säg inte nej, säg ja! Hurra, hurra för Lars! Det är vi Lars idag! Oj, hej, välkommen, välkommen till min fam! Du blev lite tagen på sängen nu. Ja, jo. Mm, du vet, vi har ju dealat med Christer, så han har ju vetat om det här. Och jag får tala masken. Gud, jag får ta fixa och trixa. Ja. Ja, ska vi ta och kolla? Törs jag det? Ja, jag tror det i alla fall. Varsågod. Ja, men titta! 100 000. Oj! Och 300 000 kronor totalt. Oj, fantastiskt! 100 000, 200 000 kronor. Och Gabriella, du har tre lotter. Ja, just det, jag hade en extra lott. Precis! 300 000 kronor! Gabriella, du blir riktigt rörd. Ja. Herregud. Ha det så bra, hörni. Hej då! Hej då! Kommer sotan! Och du ser lite tagen på sängen. Ja, det är kanske sotan skulle komma. Ja, men de har ju dragit en vals för dig. Ja, tydligen. Och du bor här, Erik. Jag bor här. Och syrran bor också här. Ja, jag bor några hus längre bort. Okej, okay. Varsågod och dra. På din första check så vinner du 100 000 kronor. Härligt! Varsågod! Tack så mycket! Det är ju två blombuketter där. Du får faktiskt ge den ena till syrran. Ja. För det är ju så att hon är ju också med i Postkodlotteriet. Ja! Ja, tack snälla. Vad roligt. Hur känns det här då? Det känns jättekul. Ja. Fantastiskt. Jag är väldigt överraskad. Jag vet knappt vad jag ska säga. Jag hade väntat mig en sotare här nu. Ja, det var allt ifrån våra vinnare här i Vallentuna. Och nu lämnar jag över till min kollega Jesper. Hej, hej!